Skoffert? Mm. Vad har hänt med dig? Inget. Du ser ut som Pigge Pigsvin, du har en pil i kinden. Och henne i axeln och... Det är min nya look. Ja, lite punkaraktigt sådär. Ja, precis. Ja, jag har gillat. Tjena, Swedak här. Och... Skoffert här. Ja, för att han är väldigt noga med att han ska säga det själv. Ja. Och jag kom, vi satt och funderade, vad tusan sa vi i förra avsnittet att vi skulle göra? Jag kommer inte ihåg vad det var, men vi har ju mobspån om vi ska fixa till. Ja, vi måste göra en dödare zon där nere. Ja, och sen ska jag fixa med träden här lite. Och jag ska ta någon planta med mig för säkerhets skull. Vi har fixat klart med skyltarna här. Jag vet inte om vi har kryssat av alla. Jag skulle göra steg du, också senare dag. Rätt om det här sidan. Ja. Mm. Har vi kobbelkista som Skoffert var väldigt noga med att vi skulle ha här. Ja, och inte rätt, en för trä som vi ska ha här. Sen undrar jag bara... Ja, där är saplingsarna. Ja. Du med. Va? Den där satte du på kista, men den där satte du ovanför kista. Mm. Inte för att det spelar så stor fackla. Roll, men... Det är en fackla. Okay. Det är därför. Inte för att det spelar så... Alltså, han är så noggrann med det där. Inte för att det spelar så stor roll. Ja. Och sen har vi mat och verktyg. Har vi där. Vi har inte riktigt kryssat av allting vi har gjort. Kanske, Vi har sten i... Vi har det bra. Vi har bak i bilen. Va? Vi har sten var? Var är du? Vi har... Den här jäkla kobbelgeneratorn. Man ser inte var när man springer i seklar. Nej, dumt att sätta den där. Mm. Ja. Där, om jag tar dem där två ihop så kan du plocka av ett uppdrag. Ja, vi kan kryssa, vi kan lägga om du den. Gör tillbaka dem så kan vi dessutom göra... Eller jag kan sätta grejer på det. Jag tänkte lägga det i kistan. Ja, gör det i kistan. Hur många stone slabs och pressure plates och sånt skulle vi ha? Vi skulle ha... 10 stone och 10 wood pressure plates. Ja. Och 10 trapdoors. Sen är det levers, gates och fences och ladders och sådant. Half slabs, var det någonting sånt? Ja, slabs, det... vilken sorts slab var det? Det stod bara slabs, tror jag. Stone slabs står det nog bara om jag inte minns. Ja, stone fel. Så, ja. Mm. Och sen är det knappar och sånt skit. Men det är bara sådana att liksom... man flyttar på kobben, förstår kryssa jag. Av och så lagrar vi dem i kistan här så att man ser. Men det är ju många som vi har använt också, så att det är ju inte allting som kommer att vara här. Men du, vi snackar ju om att få ihop till sängar också. Ja, vi ska då ha... behöver vi ett sovrum. Jaha, just det. Där vi kan... Men först och främst behöver vi ha spindlar. Nej, vi kan väl... De kan stå här. Ha något på taket här uppe någonstans. Nej, men här är ju en vägg här. Vi bara expanderar den här trappuppgången. Ja, jag gör det nu. Nej, jag börjar med att hugga ner träden här. Du, vi har ju här ute. Vi gör ett rum utav det här. Här har vi färdigt. Ja, men jag tänkte... Om jag sätter tak så har vi ett rum. Ja, okej då. Nej, men... det var tips. Ja, nej, men det, jag tänkte... Jag går och dör lite grann igen här borta. Går du döda lite? Jag tänkte göra likadant fast där uppe. Men det går väl bra där också. Ja, men vi kan ju göra båda. Jag tänkte mest att jag vågar inte riktigt ha sängar närmare sådana väggar och så. För att det är ju lätt hänt att man kliver upp ur sängen bredvid sängen. Om du förstår vad jag menar. Ja. Och då... vad snäll han var. Han kom med en pil till mig. Det kommer en sån här liten snabb sak. Ja, vad snällt. Vad gulligt. Nu kommer en till, fast han bär inte på någonting. Han irrar mest omkring här. Bär på bär. Ja. Nej, du vet ibland så beroende på hur man ligger i sängarna och sånt skit så hoppar man upp ur sängarna på utsidan av väggen. Mm. Det var det jag ville undvika genom att bygga ut någon plattform där. Men jag vet inte hur det blir med spånplattan och sånt också. Måste jag kolla upp. Eller den här. Men den flyttas ju till sängen sen i och för sig. Så det är lite skitsamma. Mm. Ändå. Men det löser vi. Men varför gjorde han så där för? Vet jag inte vad du... Var det någon creeper igen? Ja, det var en creeper igen alltså. Jag tyckte jag hörde något svagt liten explosionssak. Och jag var alltså det... Varför väntar du inte till på dagen så att det är mindre monster utanför? Nej, men det är inga monster utanför. Inte en enda. Jag såg en zombie nyss.
Ja, men det var för att han följde ut med mig. Följde ut med dig? Ja. Inte följde med dig ut. Men... Vad gör du? Det är något konstigt. Jag var ju långt ifrån när han sprängdes. Ja, men de bråkar ju med varandra, kom du fram till. Jo. Ja. Så, Birch, jag låter dem ligga här tills vi har... Jag kommer inte ihåg hur många det var vi skulle ha. Vi ska ha 50. Och jag har 40. Så att vi ska ha några Birch-saker till. Men då ska jag ta och bygga ett litet hus här. Nu är det, visst jag. Här. Glömde jag bort, du hade din lilla kobbelflytt. Okej, snart dags att bygga kobbel igen. Men ska vi använda den här ute då som att bygga... Då behöver jag fackla också. De har vi i... jag la dem här i matkistan. Ja, exakt en halv stack. Oh, ett halvt hjärta kvar här. Oj. Nu ska vi se om jag gör så här då. Så att de där facklorna får vara kvurror. Kan vi göra något litet... Ska jag göra ett litet snyggt snedtak här? Det blir nog jättebra. Jag har ingen aning om vad du är. Nej, inte jag heller. Då ska vi se, då ska det... jag måste ändå göra så. Men bygger du här ute? Ja, men du sa ju... Förbannade skoffer! Åh, jäklar, jag sa... Nu är du full med pilar igen. Ja. Men det är ju den där pilatesen jag håller på med. Pilates. Humor på hög nivå. Ja, jag är ju ändå här uppe så. Ja, då ska vi se här. Så. Liten vägghus. Oj, inte det. Får du inte vara. Bort. Usch och fy. Spånar man i poolen kanske om vi ställer sängarna vid den väggen här? Det är sällan man spånar utanför huset. Jag har en tendens att göra det hela tiden. Jag vet inte varför. Det är när det är blockerat på något sätt. Så, och sen ska jag ha slabs där. Det viktigaste är att man inte har bara ett högt i tak ovanför sängen. För att då kan man vakna med rejäl huvudvärk. Mm. Man drunknar i sten. Har du använt alla slabs? Nej, jag har dem bara på mig. Har du? 12 stycken. Har du? Jag behöver 2. Boink. Huh. Boink. Du vet, de är ju jättesvåra att göra. Så ja. Då vårdar de försiktigt. Så, jag brukar alltid göra sån här vid större ingångar så här. Så har vi ett litet fönster här också in till huset. Så då hade vi faktiskt kunnat... Ja, vi har ju gjort fönster. Ska jag riva de jävla fönsterna och göra en dörr här istället? Ja, det kan vi göra. Ska vi ha... Ja, nej men då gör vi så. Då bygger jag igen den väggen. Och skiter i den där. Och nu ska vi se. Hur vill jag riva... Bort med den också. Hur vill jag riva här? Jag vill riva den i alla fall. Ska vi ha en sån här smal liten ingång här? Eller hur ska vi ha det? Det känns inte så tufft. Vi tar dem också. Och så gör vi likadant här med 2 sådana. Det blir lite mindre rum jämfört med typ... om man inte hade... Alltså det försvann ju liksom en vägg här, men det kvittar ju. Sängarna kan ju stå där. Ska vi sätta upp en sån här på väggen då? Typ där. Nu är det slakt på hög nivå här. Alltså, ja. Och en häxa också. Är hon singel? ja, hon är... Alltså du är där och fightar hela tiden. Ja, men nu har jag massa grejer. Jag bara sliter. Ja, men du, jag har massa god saker nu. Jag vill inte ha så många torches på mig. Jag lägger dem i flesta i verktyg, tycker jag att det är. Med den du måste den. Nästan komma hit och titta. Okej då. Jag måste ha lite mat i magen. Mm. Jag har ett halvt hunger.
I'm on my way. Oh, det ser ut som den här gubben står och lyfter upp plattan nu på ryggen. Vad är den heter? Atlas, grekiska guden. Ja, precis. Det är våran Atlas-spawner. Vad var det du skulle titta på? Försiktigt nu, men spring upp på den där lilla trappen där. Ja, ja. Det var spindel. Ja, ja. Oh, jäkla creepers. Ja, men såg du vad grejer det var där? Kan du se det? Oh, jäkla. Ah! Hörde du honom? Ja. Han började explodera där. Då hade alla sprungit hit. Mm, jäkla. Det, ja, men hur... Det där jag håller på och... Jag har arbetat med hidup i alla fall. Hur ska tusen ska vi... Det här löser jag. Det är som han har lust att stänga av det här att de inte kan spränga sönder block. Ja, fast det vore jättetråkigt på den här banan. Mm. Ska vi stå här och slå, eller? Ja, vi får vara lite försiktiga. Men håll det till vänster så står jag till höger. Jag vet inte om jag träffar någon, eller? Ja, jag tror det. Jag hugger bort den här närmst. Åh, jag har ett och ett detta kvar, ska jag precis säga. Han inte springa iväg. Jaja, mina grejer är fall kvar där. Nej, jag tog dem. Jag kommer tillbaka. Men alltså, du spånar det nya hela tiden, så hinner vi inte... De spånar ju där uppe och ramlar ner. Det är därför det inte hjälper att vara att det är dag. Nej, men då hinner vi inte döda dem. Nej, jo. Men du, hör... Nej, jag hämtar nya grejer. Nej, men du kan få dem. Jag bara så jag inte kastar ut dem. Nej, det räcker att jag får svärd och hacka. Hacka. Svärd. Och du, svärd. Det var nästan slut. Jag har gått och hämtat det. Det var ju bara ett... Många slag här kvar. Det är 11 slag kvar på dem. Oj. Men vad bra, nu har jag full hälsa och full mat. Alltså det här kommer ju ta 100 år. Ja, men fortsätt, jag skulle bara visa, jag fixar det här nu. Det går du och bygg på sovrummet så. Det är klart. Alltså. Jaja. Oj, jag ser att du tagit bort den. Ja, det var en sån här liten som försökte springa ut. Ja, det är det som är nackdelen. Då måste man springa genom sovrummet till trappen, men det är... Ja, men det är ju liksom inte sådär jätte... sådär. Rent estetiskt. Du har massa pilar i dig. Har jag det nu? Varför då? Får jag också ha det nu? Jag har en i ryggen och en i hakan. Är det bara... Den sitter i skägget, det är ingen fara. Jag har tjockt skägg. Det är bara flesh wound. Ja, det är ingenting. Vad sa du? Har jag några? Nej, det droppar mobs ifrån taket. Va? Ut från kanten? Nej, men det såg ut som att de bara... Ja, uff. Fan vad du skäms. Ja. Så, då ska jag sortera in allting här nu. Ja, det är det. Några pilar. En bone. Så i och för sig, på sätt och vis gör det ingenting att det sprängs. Lägger då hinner jag kanske in och... Lite krut. Den där. Och den har du väl lagt i där. Och sen har vi... Och en spiderjockey också. Nej, det var inte. Det var bara en... Den där och de där och... alltså det kommer ju ta 100 år för oss att dumpa dem. Monsterna? Mm. Nej då, nu det är inte många kvar. Är du på väg in nu? Ja, jag kommer igen nu. Det är en... ja, men man kan knappt vara två och slåss i alla fall. Okej, okay, nej men ändå. Det är det är en sån där ovanför dig. Ja, jag vet. Jag håller på att locka hit honom. Jag tog några skelett här också för att jag är så jävla mäktig. Oj. Jag har pilar. Nej! Här är någon Ison också samtidigt. Nej, det var han. Varför har du bara byggt tak på ena sidorna? På den för sidan för som... För att de inte ska kunna gå, hoppa över här. Ja, men hade man kunnat stå på denna sidan hade man inte fått några pilar i sig. Va? Alltså, på denna sidan. Då kan man ta skydd. Här kan man ju skjuta på dem, då gömmer du under det taket. Ja, under taket, ja. Mm. Ja, men här är inget tak, så att här kommer ju ändå. Men då kommer, om det är några som går uppe på det här taket, så kommer de, när de ramlar de ner här, och sen kan de inte komma upp här för att... Nej, men jag tror alltså ta skydd från Enderman. Ja. Kan man inte göra här. Ja. Nej, men det kan man göra här. Ja, men då kan de skjuta pilar på dig.
pilarna var ju helt svarta. Vad gör du nu för? Jag bara en extra. Du, jag måste ha mat så jag kan hela upp med. Har du typ två... Nu skjuter de ihjäl varandra. Två mat. Oink, oink. Jag springer. Tack. Mm, det har kommit så många nu så att ni får börja om här. Ja. Men det där, det finns ett hål där inne nu i marken så att de kommer att ramla ner vartefter. Okej. Okay. Men jag måste vänta tills jag har hälsa igen. Jag har 1,5 hjärta. Oh, Jesus. Mm. Ta dem också. Han har gul rustning. Det är inte rättvist. Aj! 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 Wow! Aj! Det var en sån också. Jag fick ett Pearl. Jag var tvungen att kolla vad den hette. Men jag hör en till. Nej, men det är nog samma. Det låter kvar efter. Jävla långvarigt dödsljud. Och sen så där. Så kan man slå dem på fötterna istället. Så jag såg att jag behöver hugga ner. Det där är en till. Jag såg att jag behöver hugga ner lite björk och skaffa mat så länge. Vi får inte glömma... Det här mobspåren fungerar ju på sätt och vis. Men vi får inte kommer inte åt grejerna. Det är det som är problemet. Oj, oj, oj. Nej, jag får ägna mig åt lite vardagssysslor här då så länge. Så kan du hålla på där borta. Det blir väl tråkigt för folk att stå och titta på hela tiden bara. Så att nu ska vi ha en liten yxa. Den är snart slut så vi tar en extra med oss. Så ska vi ha... Yxorna lägger jag i träsaken. För vi har dem bara till den. Är du kvar? Ja. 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 Yxorna lägger jag i den här trä... fan vad den ramlar ner på botten. Du jäklar. Jäsiken vad de ramlar ner där. Jo, yxan. Det är endermän överallt här. Mm, jag såg det också. De kan ju spåna ut eller hoppa ut. Oj, här är en på väg hit också. Han ska spö. Kom här, kom här. Bli arg, bli arg. Kom igen, kom igen, kom igen. Kom. Enderpearl, en enderpearl. Det är en pearl med en ände i. Ända. Det är en ända i den. Jag började säga någonting men jag vet inte vad det var. Jag har ingen aning om vad jag skulle säga. Ingen aning alls. Jag vet inte. Jag vet inte vad jag pratar om. Nej, det vet inte vi heller. Nej, ingen vet vad jag pratar om. Aldrig någonsin. Nej, vi får inte glömma bort de här vardagssysslorna nu här som vi ska nej. Fixa ju. Men det här är vardagssysslan numera. Men nu har vi i alla fall klarat den här björkgrejen. Så att nu behöver vi inte tänka på att hugga björk heller. För vi har allting. Jag hade hoppats på någon sapling till här bara, men det sket sig. Men vi har ju 6 stycken i alla fall här, så att det ska nog inte vara några problem. Jag rensar lite för säkerhets skull ändå. När jag ändå är här. Nu är det natt här igen. Ja. Hur går det för dig? Nej, det går bra. Jag arbetar med en bit in i taget. Åt mitten. Jäklar vad du samlar på där pilar. Ja, det ser att man inte får dem också. Ja, jag tycker det är riktigt tråkigt. Då ska vi se här. 1, 2, 3, 4. Äter du av bröden eller samlar vi på dem? Jag har inte ätit av dem än. Nej, inte jag. Men det är bara ett bröd i den kistan. Mm, vi hade nog bara ett. Nu kan jag hugga ner såna här. Jag trodde här vi hade två. Men... Nu är de uppväxta så nu kan jag fixa med dem också. Så ska vi lägga... Nej, jag fastnade på någonting där. 50 stycken sådana har vi nu. Hur många bröd skulle vi ha? Det var inte så många. Jag lägger in dem här också. Vänta till vi har alla. Vänta till vi har alla. Till vi har då kommer alltså... vi råka äta upp den. Ja, bra. Men det är ju, går ju att göra nya. Jag ska ha en hoe och var har vi fröna? Har vi planterat alla efterhand? Var har vi glowstone? Den är kvar, är glowstone kvar i Nether förresten? Ja, den kistan kanske. Mm. För vi, där har vi en skiva till. Nu river jag alla även om de inte har växt ut bara för att ja, du kunde ju ha bone meal om. Vi har ju lite ben. Ja, nej skit. Vi ska ju spara bone meal också. Ja. Ska vi. Hur mycket bone meal skulle vi ha? Jag kommer inte ihåg. Nu ska vi se hur mycket sånt här kan vi göra nu. Rätt mycket.
Skära, alltså, skära havre. Melonen räcker ju inte jättelänge. Vi alltså håller ju inte mättnaden. Nej, men saturation är det vad det heter. Jag håller på och ska jag göra bröd av det jag har nu? Ja, lika bra. Mm, nu ska du få se här att det blir. Mat. Har du ätit upp brödet? Nej. Jag la ju den i kistan där. Yes, men jag sa, lägg den inte i kistan. Jag trodde du menade att vi inte skulle göra mer bröd utav dem som Jaha, nej. Där. Alltså, vi väntar till vi ser att vi har... Men vi kan göra 3. Vi kan göra 8. Hur många ska vi ha? Jag tar dem också. Då. 10, tror jag. Jag hittar inte. 10 plus 10. Kaktus. Den kan vi göra. Kaktusfärgen. Är den klar? Nej, men vi kan göra den. Nu ska vi se här. Genom att slänga in tillsammans med lite så där, då håller jag på och förbränner kaktus i en ugn. Jag ser inga monster där nere nu. Du, nu tar jag 32 stycken ek och gör kol utav. Ja, ek, det är ju, har vi ju. Ska jag fixa mer eller? Ja, det är väl lika bra att vi hugger ner det så att vi... För vi, det gör vi kol utav till facklor och annat spännande. Då fixar jag väl mera. Nej, men det kvittar för att björken är också färdig. Ja. Så vi behöver inte mer björk och eken växer upp snabbare. Ja, och de kan bli stora så att det, ja. Ja, så att vi kör på... Nu jag tar bort de här plantorna och sätter ek istället då. Vad gör du där? Lilla creeper. Lilla creeper, den bebis creeper. Men nej, han var så lite otäck. Nu kör vi bara ek. Mm. För att nu har vi klarat björkgrejen. Ska se. Det är om man vill bygga någonting ek för att det är snyggare. Vi kör 1.7. Ja, precis. Mm. 1.7 kör vi, så att vi, det hjälper inte att göra dörrar i ek eller 1, i björk eller 7, det är ingen 9. skillnad. Vad är det för skillnad på dörrarna i 1.8? Så har du ju nya dörrar utav nya trädslagen. Eller utav andra trädslagen i ek. Ja, nej, men som ja, men fan, satte jag fel. Vad var det jag skulle ha? Jo, jag skulle ha facklor. Jag ska ha lite mer kobbel också. Du, vi får nog ta och hugga mer kobbel snart igen. Sån var det syssla. Det går så fort, så det är inga problem alls. Så. Nu har jag planterat bara ek eftersom de växer mycket snabbare. Gör de. Hoppades på lite äpplen eller sådant gott här, för det är gott att knapa på också. Men nej. Det var bara... Jo, där var ett, men det flög nog utanför kanten. Men det... Mitt äpple! Eller så var det toppen på facklan jag fick syn på. Öppna dem! Och upp med yxorna! Så! Behöver inte äta en. De här går det bra för. Nu kommer vi få nästa vetehavresak. Så kommer vi få asmycket. Kan jag säga. Hur går det för dig? Ja, det är det samma vanliga. Här står en sån här enderman bakom dig. Han har 2. Det här är ju jättebra för... Ajaj, åh, en sån liten rackare. Åh, står han ovanför dig? Jag tittar på honom så ser om jag kan få hit honom. Nej, han hoppar ner bakom dig. Mm, jag kände det. Du har ett hjärta kvar. Nej, men hur gör du? Hur lyckas du? Pilar, små zombies, endermen. Ja, you name it, they kill me. Hur ska du få bort dem här egentligen så vi kan göra klart spånen? Jag bygger mig en bit in i taget. Nu finns det en väg in lite mer, längre in under här nu. Okej. Okay. Bakom det där. Men jag var tvungen att fylla igen det för att de sköt på mig. Så behöver jag lite mer hälsa. Då är alla tillbaka igen. Jag får din pärla. Nej, jag fick aldrig någon. Ja, pilarna också. Pilar. Jag har 12 pilar om pilbåge. Jag tänkte använda dem. Men... Jaha, nej, för att vi ska ha 64 pilar i en sån. Okej, ja, men då kan jag ta pilbågen också. Ja, men behöver du dem för att göra klart spånen så går nej, det snabbare. Nej, det löser det på något sätt. du kan göra slabs av lite av de där stenen. Så mycket vi behöver ha. Okej, annars kan jag hugga kobbel. Det går också bra. Mm. Det går ju snabbt också.
Så då blir det ingen monsterspawn. Vad har vi gjort detta avsnittet? Vad har vi gjort detta avsnittet? Vi har samlat på oss lite fler grejer som vi ska samla på. Det är typ allt. Nej. Nej. Åh, han var så gullig. Du får komma bort och titta vad det är mina grejer. Ja, men jag... Det kom en mini-zombie ridandes på en kyckling. Va? Ja, så jag blev så distraherad. Så jag tänkte inte få ja, slå på honom. Det gör han. Ja. Nej, vad gulligt. Ja, oh, kyckling. Inte röda kycklingen. Vi hämtar heter sån här frön ja, så lockar vi med oss honom. Mm, jag tror inte där är en av dock. Jo, men du tar bort den vete. Ja, jag får göra det. Men hur ska vi staket eller nej, vi kan göra en litet hål åt honom någonstans. Mm. Vi ska bara kolla så vi inte har något alls. Nej, jag får Nej, nu hoppar han upp på taket. Nej. Ja. Bara inte hoppa ner. Så, nu har jag två frön här. Nej, han är ända uppe på. Hur kommer han? Vad gör du där uppe, lilla? Du får klättra upp där. Ja, nej, men ta. Okay. Jag måste salvagea sakerna jag har på mig så att jag inte riskerar att de försvinner. Ja. Okej, vi kan ju säkert engelska för nytt, men det är ju ändå väldigt frustrerande och väldigt tråkigt. Jag tycker om det. De har vi där. En sån kan vi väl ha där. Och 64 stone hade du på dig. Mm, det gav vi dem till dig. Du skulle göra slabs till dem. Ja, okej. Okay, några okay. Av dem. Halva. Ja, så många, hur mycket behöver vi ha? Jag vet inte vad du ska ha dem till bara. Slabs. Ja. Stone slabs. Jaha, till uppdrag, 10 stycken här, ja. Vad var det för någonting? Så då, 10, men det är ju... Då räcker det att du gör det utav 6 stycken. Så får 12 vi blir det ju. Ja. Kom då. Men, kom då. Så. Då lägger jag dem i stenkistan det andra. Ja. Så. Och så. Sen lägger var vi dem i förvaring. Var ska vi bygga in honom någonstans då? Är inte han en trofé? Ja, vi måste ha något som är två... Vart tog han vägen då? Högt. Där är han. Ja. Vi kan... Där. Men kan jag inte bara göra... Gör en grind in hit då, så kan vi ha dem här så länge. Fence. Nu har vi ju allting utspritt här ju. Så... Kom då, kycklingen. Kom, vi ska komma. Nej, så. Det var något. Hör du? Han är mer präglad på dig än på fröna. Mm, det är en anka. Ha. Så, jag går min väg. Kan du få med han? Alltså, den här jäkla pumpan växer ju väldigt dåligt. Och nu menar jag pumpan och inte melon. När vi har två stycken kycklingar, då har vi ju möjlighet att göra en farm. Ja, det har vi. Det har du rätt i. Skulle vi ha någon kyckling? Nej, det finns ingen sånt uppdrag. För det här gjordes innan minisombisarna kunde rida på kycklingar. Okay, och innan de fanns överhuvudtaget. Jäkla tur vi hade med dem. Men vet du vad? Det är dags att avsluta. Inspelningen här. Mm. Den här gången. Det var ju inte, vi har ju lyckats fylla på en del i kistan här med såna här saker. Vad mycket grejer det var här. Challenges-saken har vi ju börjat få ihop rätt mycket till. Så vi ska gå igenom och kolla vad vi har sen. Pilar och lite saker vi ska bygga och lägga i kistorna. Men det är sånt ganska tråkigt egentligen. Så många av de här typ skyltar och allt vad det fanns, stegar, det kan vi göra off-cam och bara lägga i kistorna för att det är tråkigt för er att titta på. Det roliga det är ju hur det går för skoffert här borta. Åh jäklar, jag har glömt enderpearlen. Den är ju relativt viktig faktiskt. Sådana skulle vi också ha, va? Tror jag. Mm, 10 stycken. 10 stycken eller någonting. Ja, 10 stycken. Och vi har 4. Så du är nästan halvvägs där också.
Men vet ni vad? Ni får helt enkelt ta ett lugnt och ta ett hårdrock och så ska vi se om vi kan få Skoffert att Döda gången ge till. sig där borta. Ja, men ge sig. Ska vi bygga en ny istället? Skippa den här då. Vad grejer det fanns där då. Jag ska hjälpa dig att slåss snart här. Jag ska bara säga hej då till tittarna först. Ja. Ja, så att ni får helt enkelt ta det jättebra så ses vi i nästa avsnitt. Och hej då, hej! Hej då!